Och vi är i Skåne, vi är här. Och vad gör vi här? Vi ska leka, ha kul, prata med danskar och vara med. Skitsamma, de här är, vi befinner oss just nu i Skåne. Det är datum, vet jag inte, det spelar ingen roll. Vi har en liten äng här, vi har en liten åker. Jag vet inte vad det här är för någonting egentligen. Alltså vad är det här för grönsak? Vad är det för ärtor, tror jag. Det är ärtor, tror jag. Är det ärtor? Ja. Det är det vi ska göra i alla fall. Idag, de här, ska vi försöka hitta Skånes bästa hamburgare. Och jag vet, vi befinner oss typ i Malmö. Så det är så här, jag vet inte, Skåne är väldigt stort. Det finns ju, ja men det, som du sa, halva Sverige i Skåne liksom. Det jag tänkte så här, vi kommer att lägga upp en Insta-story, lite snap-story och grejer. Och fråga typ så här, er som bor här runt trakterna om bra hamburgareställen. Så ska vi åka runt, testa lite hamburgareställen och kika vart... Vart är egentligen Skånes bästa hamburgareställen? Eller Malmö blir... Jag vet inte vad fan det... Vet du vad? Där vi är nu, känner jag. All right, så jag tänker typ, jag lägger upp en Insta-story nu och frågar liksom, vart finns de bästa hamburgarna i Malmö helt enkelt? I Skåne. Malmö, Skåne, jag vet inte vad. Jag tror att Skåne känns liksom, det är så här större, det är bredare. Det är... Frågan är, hur långt vill vi åka för en hamburgare, känner jag? Vill vi åka utanför Malmö? Vi vill ändå ha de bra burgarna. Alltså, max till Lund. Max till Lund. Ja, jag skulle kunna, men är Lund Malmö? Nej, det är lite utanför. Ja, det är lite utanför. Jag kan inte alltid. Vi känner en halvtimme bilväg kanske, Max. En halvtimme bilväg. Ja, men jag känner också det. Vi lägger upp en story i alla fall och kollar vad ni säger. Så börjar vi rulla in mot stan så länge, tänker jag. För nu är vi ändå så här typ ute på landet, känner jag. Vad fan är ni? Vi tar selfies till killar. All right, vi ses snart. All right, vi är i Malmö nu och jag la upp en Insta-story som ser ut så här. All right, nu är det så att vi tänkte dra och käka lite burgare. Vi ska filma en liten video här, bam bam bam. Och jag behöver era tips, vart hittar man de bästa hamburgarna i Malmö? Skåne, Malmö. Skriv DM i alla fall så drar vi dit och käkar lite. Och alla skriver nu, alltså DM är helt bombat. Vad säger de, Ante? Vad heter det? Charlie's Burger. Charlie's Burger. Charlie's Burger. Ja. Men lyssna på det här, de har stängt. De har stängt, ja, de har stängt på måndagar. Om någon anledning, vilken hamburgerrestaurang som tydligen ska vara den bästa har stängt på måndagar? Inte lite random. Det är måndag idag för jag som inte förstår. Så de har stängt, jag vet inte riktigt. Och det är det alla säger. Men ska det vara. Finns en liten majoritet som skriver Tug Burgers också. Men det låg vi jättelångt telefon. Det kan vi kolla. Okej, okay, ja men det här såg ju verkligen. Jag pallar inte vänta tills imorgon, jag vill ha en burgare nu. Jag bara käkar frukost, alla är skittungare, alla vi vill ha burgare. Och vi vill ha bra burgare, därför frågar vi liksom er, ni som bor här i trakterna liksom. Men jag tror storyn har uppe i typ så 5 minuter. Det ligger jättenära. Det ligger nära? Det ligger bara några kvarter bort. Ligger mitt i Malmö. Tugg eller? Ska ja, se. Tugg Burgers. Okej, okay, men då ska vi säga, vi drar till Tugg Burgers först då, all right? Yeah. Vad ska vi testa? 3 olika hamburgarestauranger tänker vi. Så ratar vi alla så här, vad vi tycker var bäst och så vidare. Så, ja men nice, vi syns när vi är framme vid Tugg då. Grabbar! Kom här! Tjena! Burgare! Vart hittar jag? Vart hittar jag Skånes bäst, Malmös bästa hamburgare? Vart hittar jag Malmös bästa hamburgare? Tugg! Vi tänkte dra dit nu. Det. Är det bra på Tugg? Vilken burgare på Tugg ska jag beställa? En original med dubbelkött. Original med dubbelkött. Det där låter jävligt bra. Tack som fan grabbar, vi drar in på Tugg. King Kong så ni. Tugg, ja men det var det vi sa innan också. Okej, Tugg Burgers, vi går in där och bara tjena. Ses inne på Tugg. Ja, men nu är det dags, nu är det dags. Jag känner så här. Jag har feeling för det, jag har feeling. Jag hade Tugg en gång innan i Göteborg faktiskt. Men då beställde jag en mega burger med 8 puckar på. Nu tänkte jag faktiskt bara ta en enkel, nej inte en enkel. Jag ska ta 2 kött tydligen. En original burger med 2 kött. Vi får se vad de har att erbjuda. All right, vi sitter inne på Tugg Burgers just nu. Vi har beställt 2 styckna original burger med dubbelkött som de där grabbarna sa vi skulle göra här utanför. Så jag tänker så här, vi kör en halva, bam, var. Och så käkar vi en varsin sån. För vi är 4 persar liksom. Får se vad de har att leverera. Det ska bli spännande. Jag äter Tugg Burgers innan som jag sa. Men då var det 8 puckar på. Nu är det bara 2. We have the burgers. Thank you. Oh. Snyggt. Ja, jag tänkte säga, jag tar en första tugga då. Okej. Okay. Så här ser de ut. Det är lite bacon. Det är lite picklad rödlök. Det är inget bacon i. Jo, det är visst bacon. Var det inte bacon? Nej, tomat. Det var tomat, det var ingen bacon. Skippa baconen. Det ser bra ut faktiskt. Det ser bra ut. Det måste ändå... Köttet. Du, köttet är perfekt. Ja. Oj. Åh. Det var varmt då. Ja. De kom precis ut. Ja. Den här var riktigt bra. Den här var riktigt bra. Testa. Ta din. Okej, okay, 10 också. Okay. Så den är bättre. Du då? Det var riktigt bra.
Bra fett, jag gillar när det rinner. Mm. Det ska vara kladdigt och grisigt. Vad tycker du om den här? Jag tycker den var jävligt bra. Jävla och fresh. Jävlar. Den var fresh och fresh, men den var... Den var god. Den var bra... Ta och hugga i nu. Hugga i. Mm. Vad säger vi? Köttet smakar jävligt mycket. Jävligt mycket. Det här var riktigt bra. Alltså nu får vi säga så här. Jag är riktigt, riktigt hungrig nu. Så allt blir egentligen gott då. Inte allt, men alltså så här mycket. Det som är någorlunda blir jävligt gott. Så jag måste... Men det här var riktigt bra. Det här var fett bra. Vi ska käka upp våra burgare. Sen diskuterar vi poäng 1-5. Så... ja, så sätter vi en poäng sen. Det blir nice. All right, då vill jag käka på tugg. Det var faktiskt riktigt, riktigt bra. Jag ska inte ljuga, det var fett gott. Men som jag sa innan, jag var riktigt hungrig, så då blir det så att allt blir gott. Men jag ångrar mig faktiskt. Jag tycker vi kör en betygsgrej i slutet av videon. Så vi betygsätter allt i slutet. Så det blir bättre, tror jag. Vi ska till Surf Shack nu och käka lite mer burgers. Det är stället nummer 2. Och nu är det så här, vi kanske har löst en lite surprise till i slutet. Så är det. Surf Shack Smash Burgers. Ja, men det är ändå helt okej. Hur är det? Inte helt fel. Vi drar in och dricker kaggen större. Ja, kaggen ska bli större. Det här ska tydligen vara riktigt, riktigt. Här bor någon. Här går man till. Jävlar, här gick det mycket. Jaha. Så kan det gå. Det blir 2 granol början. Vi dubbelkötter. Är det värstig eller? Vadå? Bra priser, kan jag börja med. Vad var det? Mm. Tjena, tjena. Just det, i potatisen, är det självgjort? Ja, eller inte självgjort. Är de här så fan bra? Okej, början har anlänt. Det gick betydligt snabbare här än där borta. Det tog inte mer än 5 minuter. Nej, 5 minuter. Det som är så jävla nice med den här slangen är att man kan choose your protein, liksom. Så man ser vad det innehåller. Vad finns det för grejer? Oh yeah, smashburgers, pulled pork burger, crispy chicken burger, crispy fish burger. You got everything that you need on your burger, you know. And you can build your own. Yeah, you can build your own burger. And that's not what you can do everywhere. That's just here. Skitsamma. Burgarna är här och söta pommes. Och de gör alltså allt det här själv. Inte söta pommes. Var en söta pommes så måste jag ha potatis som ligger där. Men gör dem själv. Det är ändå nice. Jag måste bara... Vi testar nu. Just det, jag tog en American Burger någonting. Det här är typ det är deras mest sålda burgare ungefär. Alltså okay. Det är krispigt det här. Och så bara... Måste man säga, okej, okay, det är bra studs i brödet. Bra studs. Mm. Mm. Vi prövar här då. Sen sticker han där. Okay. Lite skön. Jävla bra. Börjar. Det kommer lite så här hetta. Men den försvann ändå ganska snabbt. Det var något skönt. Den var riktigt god. Den smakade speciellt. Det gjorde den. Det gjorde den. Det känns inte som en riktig hamburgare egentligen. Men det är ju det. Bra stött. Den var riktigt god faktiskt. Jag gillar dressingen och det. Den här var riktigt nice faktiskt. Ja, därför är jag en like faktiskt, som ska vara helt ärlig. Nice. Mm. Vi återkommer. All right, vi käkar nu på, vad hette nu igen? Surf shack, någonting. Ja, jag vet inte. Surf hack, lady hack. Det var faktiskt rätt nice, det var jävligt nice. Eller det, vad tyckte vi egentligen? Ja, alltså jag skulle säga... Nej, men vi tar det i slutet av videon vad jag tycker egentligen. Ja, det gör vi nog. Men jag kan säga att det var riktigt bra. Det var faktiskt väldigt bra. Det var bra. Så big up till pommesarna. Dock så räknas inte det mer, för vi räknar bara med början. Det är det som är liksom tjena hej. Vet du vad vi ska nu? Nu ska vi in på Ica. Jag tycker Willis. Ica där. Vi ska hem till en liten hemlig gäst som har skrivit ett DM och bara, Sampe, kom hem till mig så ska jag göra Malmös eller Skånes bästa burgare. Men han sa jag behöver en grej och det är kött. Så vi drar in på Ica och köper lite kött till han. Så då väntar han. Jag förväntar mig riktigt bra burgare av honom. Han sa grillen är redo, han har Weber också. Ja, då har vi lite bacon, vi har lite kött. Lite bröd. Och det sa kungen att det var det enda han behövde, sen hade han resten hemma och jag sa det är du som ska laga början. Han bara ja det är klart, jag ska en riktigt bra börja till alltså. Så förväntar mig något bra. Vad händer Anton? Okej, problemet är nu när vi sover tillsammans här i Skåne, att jag snarkar så enormt. Alltså vi sover i samma rum, inte vi sover tillsammans. Så. Tillsammans, ja, det gör vi också. Nej.
Anton snarkar så jävla mycket. Alltså, du, alltså det är inte så här när var lite så här snark, alltså, vi snar, alltså, det, jag har aldrig hört någon snarka så högt. Det är helt sjukt. Det går inte att somna om nätterna i samma rum som Anton. Så okay, vi så här sökte runt på så här flashback grejer och så här, hur blir man av med det där? Men vi fattar inte. Så nej. Nu ska vi ringa Kry. Eller du tänkte ja. Det? Ja, vi tänkte man ser de här reklamerna på YouTube till. Jag låter någon säkert fått Kry reklam på den här videon de kollar på nu. Nej, du fick Kry reklam. Tänk just att du. Just du som kollar på det. Hur känns det? Ja, vi ska kolla om Kry. Inget samarbete med Kry. Det är sant, det är sant. Men nu ska du skriva så här, berätta mer om dina sömnsvårigheter då. Skriv att du snarkar liksom. Snarkar något enormt och känner mig sjuk på morgonen typ. Så här, be sig lite. Och känner mig sjuk på morgonen. Ja. Hur många timmar sover du på natt? Jag sover bra. Du sover bra. Har du tidigare sökt hjälp för sömn? Nej. Tar du mediciner? Nej. Nej. Är du allergisk mot läkemedel? Nej. Är det något annat vi borde känna till? Nej. Nej. Nästa ledare är läkare. Ja, ta det. De kommer ringa upp nu va? Antar jag. Ditt möte är bokat, vi ses. Vi ses när de ringer upp. Ja, förmodligen snart. Tjena. Tjena, tjena Matilda. Hej. Tjena, tjena. Nu har jag lite frågor här. Det är ju så att jag har snark. Jag vet inte om det finns. Jag snarkar något enormt högt. Jag hör det väldigt dåligt. Hör du mig dåligt? Hallå? Vänta lite, jag ska bara fixa in nätet här. Ja, tjena. Tjena, du, jag hör inte dig, kan du stanna någonstans? Nej, jag håller på att köra ut här från ett parkeringshus här, eller min polare gör det. Okej. Men det börjar nog bli bra nu tror jag, för vi kommer ut ur huset. Tjena, du hör mig bra nu eller? Nu är det så att jag snarkar alltså något enormt. Sen när? Ja, det har pågått kanske 1,5 år. Eller jag vet inte. Grejen är så här att jag har inte märkt av att jag har snarkat innan. Men nu så är jag med några polare på en resa och grejer. Och jag snarkar något enormt, alltså enormt högt. Och jag sover i samma rum som de här. Vad sa du? Jag sover i samma rum som dem. Och det blir så här, du vet, man får svårt att somna om jag somnar först liksom. Jag förstår det, men du vet, har du kollat upp dina... Alltså om du har inte astma eller andningsbesvär? Ingen aning, alltså jag har inte kollat upp det. Men jag känner ingenting av att jag har problem med andning eller något liknande. Och jag är liksom 19 år och det känns ju hemskt liksom att behöva snarka och grejer liksom. Jag förstår det, men innan, du har inte märkt nu, har du märkt det va? Nej, jag märkte det nu då när folk säger till mig att jag snarkar högt liksom. Och de har filmat mig och grejer och jag har hört liksom själv att jag snarkar högt liksom. Okej. Men du vet, alltså vi måste kolla först, du behöver en fysisk undersökning på centralen, för vi måste kolla upp om du har inga problem med andningen och sånt. Och sen, och vi måste ta lite blodprover också och se om allt är okej. Och men annars du sover bra så va? Ja, jag sover som en kung, vet du. Ja, men här står det som svårigheter. Ja, men jag tänkte att det var det mest lika. Det är ju sömnsvårigheter för dem jag sover med liksom. Okej, ja, men då får du... Men jag har frågat mig. Alltså, ska jag möta dig någonstans så ska du kolla liksom på mina problem liksom. Möta någonstans? Ja, möter vi någonstans så det var... Ja, du bokar en tid på vår central här samma. Jag möter dig då annars så väl? Mig? Ja, vi två ses väl? Eller? Alltså är jag helt ute och cyklar eller? Jag trodde du var min nya läkare liksom såhär. Du skulle undersöka mig liksom. Nej, du måste söka till vårdcentralen. Jaha. Ja, sök till vårdcentralen så att de kan kolla ut det. Ja, okej. Ja, jag har jättegärna träffat dig annars. Men ja, okej då. Var bor du? Jag bor i Göteborg. Jaha. Och du då? Jag bor i Borås, jag jobbar på Cityläkarna. Jaha, men det är ändå nära. Ja, boka en tid där. Så du vill inte... Nej, ja, skitsamma. Jag säger bara så här Matilda. Du är en prinsessa av ditt eget slag. Tack så mycket för hjälpen. Tack, hej då. Puss, puss. Hon får 5 stjärnor. Ja, men hon det var ett missförstånd. Jag visste ju inte att jag trodde jag skulle träffa henne liksom.
Tjena. Trodde du på riktigt? Nej. Nej. Ja du. Jag väntar på adress. Ja, okej, tjena. Tio då är vår taxi idag. Ja, vi ses. Vi ses. Yeah. Jag blev av med körkort bara. Så tio får köra. Exakt. Ja. Yep. Han rattade 200 mitt i Malmö. Ja. Ja, vi byter. Hej. Är det här? Vi är framme. Tjena. Det är här alltså. Tjena kungen. Alltså jag vet inte, tänk om man bara skickar oss en sån här random adress. Där har vi han. Tjena. Tjena, är det bra? Det var själv. Ja, det är fint, det är fint. Fint. Börjar eller? Det går, det är väl kunnig. Ja, det är så. Eller ska vi gå runt? Tjena. Vi ska, nej, vi kan gå igen. Ja, vi går igen här. Ja. Okej, fan. Ta sången. Hej. Tjena, tjena. Masilla. Ja, tjena sången. Hej, vad säger du? Är det den killen? Ja, det är en fin veber. Den har varit med i många år, men alltså, den är fin. Det där är en säljare. Eller kanske det är farsan. Kanske. Ja, man går ut där. Får man gå ut där? Alltså, det är just med kocken idag då. Kan man väl säga. Ja. Nej, jag bara känns att grabben kan se grejer. Alltså, kan vi bara ta en tyst minut för den här grillen? Den här grillen är legit. Det här är grejer. Alltså på riktigt, jag hade kunnat liksom se någonting jag ska göra med Anton. Jag hade förhållande grejer liksom. Klippa av min tå. Ja, lätt. 100%. Okej, jag har lite grejer här. Typ bacon, kött och bröd. Ja, fint. Tack. Du hade resten, sa du? Ja, resten. Ja. Den är redo. Den är det? Det är det. Fan vad snyggt. Jag ser det. Ja, fan vad nice. Ja, vad heter du förresten? Kasper. Kasper. Malmö. Kasper från Malmö. Kung. Ja. Ja, men fan, kul. Kör vi. Nu ser hur du gör en grejer som påstås vara Malmös bästa. Exakt. Nästan i alla fall. Vad vi är då? Upp med Weber-redskapen. Oj. Här har vi fina grejer. Stora kniven fram. Fint kött, fina utförs. Nu måste vi dela upp dem här lite i början här, så de blir fina. Skit i att väga dem. Det är inte lönt liksom. Idag är det okej. Idag är det okej liksom. Försök att göra det så bra som möjligt. Och så får vi liksom så här, forma det så här. Så här, typ runda fina bollar. Bra teknik. Visst. Så går vi så här, gör vi alla till bollar från början bland annat. Är bollarna klara? Exakt, så nu är bollarna klara här. Då ska vi göra upp dem så här. Försöker vi fånga upp dem här. Till några fina bojare här. Så kan vi göra lite större här för de kommer ändå krympa sig. Om man inte gör det här tricket som man har fått lära sig. Att man ska stoppa ner så här fingret. Vad sa du? Viktigt, stoppa ner fingret här. För då krymper de inte på hela sen. Viktigt. Nej, det är inte bara som vet. Så vi ut fina bojare här. Så vi kan göra dem. Vi gör dem lite större och visa här. Ja, och jävlar. Så här fina. Saltkranet här då. Och så här lite känslan i den här. Då vi vänder på dem här. Ska vi ligga bara salta på den här nu när vi vänder igång. Skitbra. Då är vi där. Lägger upp dem här på den fina plåten. Snyggt. Så. Och nu? Får vi titta här, den legendariska Ike-osten ska ut. Oj. Den är fin. Så tar det så här. Tar vi alla grejerna. Tar vi det så här. Och så bacon också. Tar du bacon, kan du ta bröden också? Ja. Det var hög temperatur när man ska lägga på dem. Man måste höra stekytan från direkt. Från direkt. Precis. Så det är viktigt, stekytan. Så vi låter den stå en liten stund och ja, få gårdena liksom. Ser du det? Precis. Så får vi det här. Alltid sett hur liksom fast han gör. Så vi låter dem ligga på lite då. Så vi förbereder ikonserna så länge. Så låter vi dem ligga så länge. Och så fixar den här då. Så ja. Tar vi den här. Kan vi ligga och smälla på dem här på grillen nu så länge. Så! Då ska vi fatta tur på den här.
fan så. Så, får vi låta den ligga lite till. Tills osten ska på. Bör allting falla på plats. Finbränna på brödet. Sen borde allting vara fixat liksom. Då vi ligga här och gå till sig lite. En minut till kanske, något sånt. Kan vi ta och lägga ut det så här så länge. Lägger dem här. Oj, oj, oj. Fint, smält ut så. Så. Det var alltid fixat så. Så då boys. Det är bojarna klara här. Inte ketchup. Nej, kör det. Du bestämmer. Ja, det är du som bestämmer. Så här, om du vill lägga ketchup, lägg ketchup. Ja, yeah, okej. Okay. Kör vi det här. Ketchup direkt på bojan. Så jag vet inte om det blir dubbla här. Så lägger jag på en så. Så. Och så en bacon till. Där blir perfekt. Så! Perfekt. Så då boys! Har vi fixat allting här? Okej. En dubbelboja till dig, Sampe. En dubbel till mig? En dubbel till dig. All right. Och sen resten då med bacon, dressing och bara ketchup liksom. Okej. Ja, du körde ketchup alltså. Jag sa till han så här, de hatar inte ketchup. Det är så här, du väljer om du känner att du vill ha ketchup på din börjar lägga ketchup. Okej. Ja men fan, har du grillat bröden eller hur? Ja, den är grillade. Fin liksom stekyta på dem. Okej, intressant. Det liknar en Joppe och Sampe börjar känner jag. Det luktar jävligt gott. Så här med osten och grejer. Han har inte snålat med osten känner jag. Nej. Okej. Bra bacon här känner jag. Känner du inte det? Jo, det var böjbart. Ja, böjbart liksom. Ja. Kör vi då. Ja. Där kom baconet. Där kom baconet. Känner du? Oh ja, det är efter allting liksom. Det bara trädde fram som det är mjukt, mjukt och fint liksom. Jag kände en fin aromkaraktär där i mitten. Och osten är ju smält alldeles utmärkt fortfarande. Det är den. Jag har käkat på ett flertal, det sänger precis. Nej, två stycken. jag måste också säga, jag diggar inte ketchupen på hamburgare. Gör du inte det? Nej. Gör inte det? Jag sa ju det. Jag gör inte det. Fast, fast ketchup, det är inte så att du inte diggar ketchup. Nej, alltså det är inte äckligt, men det är så här. Det har varit lite nicer utan tror jag. Jag vet inte. Tror du, jag tycker det är gott. Jag tycker det är gott. Jag har aldrig ketchup med det. Det var jävligt nice alltså. Damerna, vi pratade i gymmet. Jag känner så här, man kan inte bara käka massa burgare och bygga upp liksom kagge och grejer utan att träna. Det går inte. Eller vad säger du Anton? Det är ju det jag har gjort. Sen. Ja, det är det du har gjort. Och man ser ju vart det har slutat. Nej, jag ska bara. Nej. Vi har fina kossor här, vi har hästar, lite allt möjligt, jag borde koncentrera mig på vägen kanske, jag vet inte. Vi bor hos Adrian, som bor här i Skåne och i Vällinge nu när vi är här. Och han jobbar på ett gym här i Skåne. Och det är det vi ska träna på nu i alla fall, det ligger i Skanör. Så vi är på väg med bilen dit nu och vi tänkte gymma lite, de stänger dock om 45 minuter. Så tjena hej, alltid i mina videos så vet ni att vi drar och gymmar precis när gymmet stänger. Det är King Kong helt enkelt. För att se vad som på schemat rör, körde bröst och biceps igår. Så jag finner upp typ såhär rygg eller någonting. Som typ alla andra ska köra, kanske axlar, kanske någonting, jag vet inte. Vi får se, vi syns på gymmet i alla fall. Nu ska jag bränna lite kalls, det blir skitnice. Tjena hej. Tjena. Jag har ett gymkort. Ska vi läsa gymkort till dig? Vill du läsa gymkort med? Ja. Vi är på gymmet i alla fall. Nytt gym idag. Och jag går på ett annat, så det är nice som fan. Jag vet inte, jag tror det blir rygg idag. Ja, det blir rygg idag, lite lätt. Vi kör typ. Ja, den var klockan. 27. Bytt pass på 30 min. Får se hur kan jag. One shot, now the future is yours. Go. Yeah, I was building on a lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the plot and the scheme. The true style trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one. One shot for the kill. The breeze cut, freeze up. Straight dropping the chills. I'm talking. Taking over pieces and shares of all big sky high. Check the movement is here. Yeah. It's one heart, one shot. Now the future is yours. Go. Yeah. It's one heart, one shot. Now the future is yours. Go. We live. We live. And we are here and we are live and the gym is closed.
Nu har vi faktiskt gymmat klart. Tishan flög av, linnet flög av, förlåt. Men jag kände såhär, ingen var här och gymmet har stängt. Vi har Adrian i receptionen där, så vi har inte några arga folk som klagar. Han vinkar där bak, lite gulligt där. Tjena. Nej, men det blev ändå lite pumppass. Jag körde lite snabb rygg och mage. Det är bara liksom, det är nice att få in lite pass liksom. Nu ska vi faktiskt hem och grilla lite korv tror jag faktiskt. Inga burgare då, eller jo. Vi har käkat tillräckligt med burgare då. Så vi är sugna på korv med gurkmajo. Alla här börjar gilla gurkmajonäs från ingenstans. Så vi älskar gurkmajo. Så vi ska... inte har prövat fucking korv med gurkmajo, så har du missat någon. Britt, vi ska in på Ica i alla fall och handla lite korv och grejer. Sen ska vi hem till Adrian och grilla på en landman. Jag vet. Fuck! Adrian! Ja. Köp en Weber! Jag hade en Weber och drar ut. Kom hit, får jag bara... En Dats. Fattar du kunde köpa Dats kagge i såna här lådor. Ja, bara fläsk. Det ska serveras, så jag ska kunna försörja mig själv. Ja. Skär upp på det här. Det är ditt såhär money making tip liksom. Flytta på dig, akta. Ja, ja, det är massa King Kongs här. Vad gör du då? Ska du beställa en jävla ostbricka eller? Jag tänkte käka lite. Ostbricka? Den här Anison Domina så jävligt god ut om jag ska helt ärlig. En räkmacka. En räkmacka. Eller det är väl räksall kanske, jag vet inte. Det är bra, det är så bra. Exakt samma äg. Så bara. Nu är vi hemma, väger lite korv och kör till gurkmajo, det är fan grejer. Spons på fucking gurkmajo. Kavli. Om ni känner någon. Kavli. Visar. Om ni känner någon som har kontakter inom Kavli. Hit Samuel upp. Hör det jag. Nej, på riktigt. Gurkmajo är det bästa som finns. Okej, vi ska betygsätta alla burgare idag. Vad säger vi då? Tugg var först. Och jag tänker så här. 1 till 5. 4 av 5. Du ger 4 av 5. Jag håller med. Jag skulle säga A. Jag håller fan med. Det var också. Nice. Det var okay. Nice kött. Då känner jag så här. Okej, först måste jag ändå säga liksom, okej, vi har inte testat många hamburgersanger alls idag. Men skitmånga hamburgersanger var stängt på måndagar. Om någon anledning, jag fick höra det idag alltså, och det är måndag idag. Skit dåligt att vi egentligen gjorde den här videon idag egentligen. Men skitsamma, jag hade ingen aning om det. Så vi testar ju 2 restauranger då. 3 med sista, dallan. Jag ger också 4-5. Tugg var jävligt bra, alltså riktigt gott faktiskt. Varför får de inte full pott då? Lyssna. Ja, jag lyssnar. Och det här är inte för att vi har något samband, som har samband med BAP och grejer. Men en 5 av 5, det är BAP. De klassar inte BAP. Och det kommer från hjärtat och hjärnan och överallt. Från där smaklökarna. BAP har sin speciella... Det är så här, det är mer... Nej. Liksom grejen är så här, när du byter tag i en BAP och grejer, så den trillar isär på tungan och lägger sig fint. Det gör inte de andra. Nummer 2 var... Surf. Eller Surfshack. Jag tror jag säger rätt, jag vet inte. Vi frågade vad är liksom mest populär här. Då sa de den vi tog och en American burger någonting och en vanlig cheeseburger var. Och jag tyckte cheeseburgern lät tråkig. Alltså köttdos, inte tråkigt. Fick ni cheeseburgern eller fick ni? Nej, jag tog 2 stycken American burgers. Och de, jag vet inte, de hade massa konstiga grejer på sig. Eller konstiga, alltså såhär jalapenos och pickles. Det var såhär rörigt i den. Ja, det var rörigt. De var jobbiga att äta. De var jobbiga att äta. Det var lite för stark om jag ska vara helt ärlig. Jag tyckte det i början bara, det var skön hetta liksom. Men hettan satt kvar länge. Man var tvungen att hämta vatten. Och det gillar inte jag när man behöver dricka direkt efter man käkar något. Du vill kunna köra upp början och bara känna fan vad gitt var. Alltså vad jag har hört nu av folk i Skåne eller såhär nu. De bara, surfshack är det bäst som finns och bara bla. Alltså vi har asmånga. Jag ger dem typ så här. Det är en 3 av 5. Ja, jag skulle nästan... Jag ska säga 2 av 5. Ja, 2 av 5. 2,5. 2,5 av 5. 2,5 skulle jag också ge faktiskt. Det var 2... inte så jättenice som alla skrivit. Nej, man kan få till riktigt mycket bättre burgare. Dock, något som jag ska ge dem, det var att det gick jäkligt snabbt att få det. Det gick 5 min. Det gick fett snabbt att få maten. Ja, 5 min. 5-6 min. Ja. Och det är ju prosikanten om du kommer från gymmet bara fuck, jag måste hem och jag har 20 min på mig. Jag tar en burgare för det går att ta på 6 min så går till surf. Exakt. Sen så var det då en konung som skrev på Instagram. Nej, det var en kille som heter Kasper. Fan Sampe, kom hem till mig. Jag lagar bättre burgare än alla restauranger. Eller någon sån där skrev han typ. Kom hem till mig, jag ska grilla burgare åt er. Och jag bara, okej, lätt såhär. Fan vad kul grej. Så du går hem till han. Köpte med sitt kött och han grillade en burgare. Det var faktiskt riktigt gott. Man kände att det var en klassisk såhär burgare man grillar hemma. Exakt. Vad tyckte ni om den? 1-5 betyg. Alltså, nu får man ju bara tänka på att han hade inte alla redskap och det. Han gjorde det liksom såhär. Han slängde ihop det bara. Han slängde upp det. Och jag ska faktiskt vara helt ärlig här. När jag själv gör burgare hemma. De blir inte så bra.
Nej. De blir inte så bra. Ja, mer saftiga på något sätt. Det var jävligt, jag gillade brödet faktiskt, det gjorde jag. Jag gillar inte brödet. Ja, vi hade velat dock att han crispade till det lite och la på dem på stekhällan. Det var lite dåligt crispat då, Kasper. Men annars, köttet var fan med perfekt. Ja, det var det. Det var riktigt, riktigt bra kött. Jag tycker ketchupen pajade lite. Jag gillar ketchup på det. Jag med. Vad ger man för betyg? Jag ger han ändå, alltså man får ändå... Jag tänker, när man gör dem hemma. Man gör dem hemma. Ja, där gick det väldigt snabbt, måste jag verkligen säga. Alltså under, ja. Ja, hela processen från att liksom, från att krama början och allting. 10 1/4 tog det ju. Jag ger han ändå 3,5. Det låter ju som att vi har en vinnare då. Vi har någon vinnare och vinnaren blir Tugg Burgers. Och en liten applåd till dem. En applåd. Nej men det är nice, det är trevligt. Och jag tänker så här, idag testar vi 3 hamburgersanger och sen då vi gymmar lite grejer. Så lite så här halvlatchig vlogg liksom. Och jag bara säger att vi är i Skåne fram, eller jag i alla fall i Skåne till den 26 juli. Ja men. Du med? Inte du? Nej. Ja. Och vi bor hos den här konungen. Tjena tjena. Så tjena tjena på den. Och grejen är så här, om ni får gärna skriva typ så här Insta DM, jag heter Sampo, heter där kan ni skriva typ så här tips om grejer vi kan göra här och så vidare, käka, hitta på grejer och så vidare. Eller om ni vet någonting kul vi kan hitta på. Ja, vad det är så. Eller ska ni bara kommentera här down below, det vore askul. Så kommer det komma riktigt feta vloggar här. Jag kom faktiskt på en grej under den här inspelningen idag, att vore inte jävligt fett att folk får skriva typ så här. Ja men kom hem till mig och jag grillar burgare till er. Eller något sånt där typ. En serie typ. En serie på det typ, ish. Att vi drar hem till, alltså följare typ. Och de får grilla liksom, de burgare till oss. Och man såhär butiksätter det. Det vore jävligt kul. Vi tar med oss liksom kött och grejer. Kanske gör en serie. Gör så att man åker hem till 3 personer på en dag. Mm. Och så butiksätter man de 3. Ja. Typ. Och vinnarna får... presentkort på BAP. Nej, men någonting. Not nice. Ja, vinna på något nice. Yeah. Det vore askul. Skriv i så fall DM någonting om vi typ kan dra hem till er någonting. Jag har ingen aning. Det vore askul. Annars ska vi gå och lägga oss nu. Så tack och godnatt. Tjena, hej.